Många är bekväma i att ha talang, men vet inte så mycket om branschen i sig eller vad nästa steg kan vara. Jag tror att många tror att det räcker med det. Och det är väl liksom den första, vad ska man säga, käftsmällen som jag ger dem, de som pluggar hos mig. Mm. Är att det har liksom ingenting med det att göra. Ingenting med talangen att göra egentligen. Utan där får man bära en, ja, men liksom en konstnärlig, artistisk stolthet. Visst, att göra så bra grejer som man kan göra. Det är viktigt för en själv, men i det breda perspektivet av vad branschen är och, ja, men alltså alla har väl hört en dålig låt som är svinstor, så det har inte med låten att göra, så tänker jag. Det har ju med allt annat att göra. Approachen, paketet, kommunikationen. Ja.